hjärtat på. Sånt där som aldrig för man fått, precis som knall och tott. Ja, god dag och välkomna till Knall och tott och välkommen Kristoffer. Tack för det. Hur är det? Det är bra tycker jag. Det är fräscha ben idag för en gångs skull. Kul. Vem har vi släpat med oss idag? Tvingat med oss? Ja, vi har fått med en gäst som är lite omtalad just i det här skedet av hans karriär. Och det är en levande legend skulle jag vilja säga. Det ja, det gör vi. Erik Wahlstedt! Tackar, tackar. Vad tackar du för? Att få vara med i ert program, er talkshow. Kan du beskriva känslan igår när du äntligen slipper spela med fotboll? Mm. Ja, det var en fantastisk känsla. Det var ja, jag blev rörd över uppståndelsen som var omkring mig. Jag förstår. Kristoffer, någon fråga? Ja, jag har många frågor till den här legenden och jag tänkte börja med att säga vilken fantastisk karriär du har haft, men det jag lägger mig, det som jag minns mest under din karriär, det är en episod som jag tänkte du kunde berätta om själv. Det var när du var barnvakt för första gången. Åh, barnvaktshistorien, den känner vi till. Den här ska ni höra. Ja, men det stämmer. Ursäkta. Varsågod. Mm. Nej, men det är en historia som inte är sann, som har spridit sig. Så att det är lite synd för att jag skulle vara barnvakt och man lagade brott. Så sa, vem och var? Mikael Martinsson i Göteborg. I IFK Göteborg. Så sa han, kan du sitta barnvakt? Ja, det kan jag. Så jag kom ner till han, satte mig och han sa att barnen sover så att vi ska på bio och vi är tillbaka om 2 timmar. Ja. Okej, så jag satt där i lugn och ro och sen så kom han hem och frågade hur det har gått. Och då sa jag att det har gått bra, inga problem för att, ja, det har varit helt tyst. Ja, okej, det är inte så konstigt för att barnen är inte hemma, sa han. Men, så då blev jag lite paff, men sen var det så att vi tittade in såklart så att jag kunde få ett bevis på att de var hemma. Så jag såg att de var hemma. Dagen efter omklädningsrummet så blev jag ju överkörd såklart av Ravelli och kompani. Och de tyckte att det här var ju fantastiskt kul. Så att de körde över mig helt enkelt. Men det är ingen sann historia. Men historien kommer att leva vidare som att du sa barnvakt utan barn. Eller? Ja. Om vi går vidare, Valen. Vad är det du känner du har åstadkommit mest under din karriär? Vad är det du minns mest förutom det här? Ja, det är väl alla guldfester vi har haft tillsammans, va? Det har ju varit ett par stycken, så att, men... Minns du dem? Ja, det gör jag. Förra årets guldfest var nog pricken över it. Det kanske har att göra med att vi vann Supercupen och Svenska Cupen också, men det var bra minnen. Tillägg här då, om jag får micken igen. Det är ju så här att Erik Wahlstedt, han är ju den som aldrig är med på våra lagfester. Så jag vet inte hur fan han kan minnas dem, för han har aldrig varit där. Men tydligen så... Guldfesterna är obligatoriska, så det har inget val. Ja, men samtidigt så är han den som går hem allra först. Så, ja. Men det är kul när han väl får vara ute och festa. Då har han tydligen trevligt. Han vill försvara sig. Jag kan nog inte riktigt tala med om det här snacket som ni kör. Bland annat i mig det här, Ekvar, så jag är både moderator. Samtidigt lite orättvist att sitta här när det är 2 mot 1. Så bland annat i mig, jag bara sitter här med mikrofon. Jag blandar in dig, Lindström. Ja, kameraman, en parentes. Varför står det en mjölkkossa? Jag vet vad den, vem, varför den är här, men varför sätter den? Nej, så blev fel. Det är så att Rio Kall lockade hit stora skaror på sin tid. Wahlstedt har gjort det under sin tid. Trevligt. Fler frågor? Har vi det? Det finns många frågor till den här underbara människan, men ska vi prata något om matchen igår? Hur kändes det kanske? Du blev inbytt och utbytt. Det var en ny grej. På 5 minuter? Ja, faktiskt. Ja, det visste jag faktiskt ingenting om. Så att, jag visste att jag skulle komma in och... Sen när jag väl skulle bli utbytt så var någon som, jag tänkte, trodde ju inte att det skulle bli jag såklart. Så att någon sa till mig, du ska ut igen. Nej, klart jag inte ska. Jag har precis kommit in så att jag kan inte bli utbytt. Så såg jag och stod där med nummer 23 och tänkte att första tanken var... Alltså jag var två när jag tog det personligt tänkte, nej men jag kan inte bli utbytt. Det här är ju, det är ju pinsamt att bli utbytt när jag precis har kommit in. Det här finns ju inte. Men sen så fick jag den fantastiska... Ja, vad ska vi kalla det för? Avslutning som verkligen värmer.
Man blev rörd när man sa det. Det är inte bara spelare i Helsingborg som har fått sån. Det är du, Henke kanske. Någon mer som har fått såna hyllningar på Olympia. Ja, så är som vi mina år, det har svårt att se Andy Jakobsson kanske, Ola Nilsson. Ja, absolut, men inte såklart, men jag tror inte de har fått i den klassen. Nej, det så det var njut. Nej, det har de inte, utan det här var nog det största tror jag. Ja, ska vi sätta punkt för dagen? Det har varit ett ganska långt program, men vi säger väl att det är slut och vi ser fram emot en jävla resa till helgen. En jävlig resa. Ska du med? Det vet jag inte, vi får se. Nu hade han sin avslutning igår, nu kan vi gå hem. Ja, tack, trevlig helg, hej då!